lasagne? Ja. Är det lasagne? Tänk om det är det. Men jag kan inte äta otillagad lasagne. Varför inte då? För det är farligt. Hej! Idag ska vi, som ni ser på Henkes taggighet, smaka massa äckliga saker. Jag gick till affären och hade som mål att köpa det äckligaste jag kunde hitta. Åh gud, jag sitter på min mobil. Ella, sitta. Det här skrämmer mig typ. Kål. Hon är så entusiastisk. Alltså jag tror på riktigt hon vill döda mig. Jag kan inte tänka mig något äckligare än grönsaksjuice. Piri piri. Nu är vi färdiga. Och jag känner att jag vill dö. Och vi ska idag i dagens video smaka det här. Och det är för att jag förra tisdagen den 13 oktober har hållit på med YouTube i 3 år. Vad blir det vi ska göra? Helt enkelt. Och allt äckligt som vi ska äta är grönsaksjuice, kimchi. Jag vet faktiskt inte vad det här är, men det är japanskt och det ser jätteläskigt ut. Vegetarisk korv, mjölkpepparrot, valnöt i fiskbullar med dillsås och mild fullkornslasagne. Soltorkade fikon, White Rocky Beer, fast det är inte alkohol i den, bara så att alla vet. Sardeller, surkål, junior någonting. Det ser ut som kattmat. Krabbkött, bläckfisk i eget bläck och en ost som gick ut för typ 3 dagar sedan. Jag vill börja med grönsaksjuicen. Men du får väl inte. Vad är i den här? Tomatsallad, morötter, rönt, beta. 1, 2, 3. Ja, det var inte gott. Smaka tomat. Och ni som hängt med länge vet att jag hatar tomat. Ja, jag hatar också tomat. Det är det värsta jag vet. Åh, nästa låter jag vara sardeller. Mm, vad gott det luktar. Kom igen. Jag åt det. Tada! Sardeller var inte det värsta jag ätit i hela mitt liv direkt. Nej, alltså det jag bara, köp sardeller, är jättegott. Nästa sak är... Luktar... som spia. Mm. Det ser ut som en ihoppressad spia. Äter! Konsistensen och allt med det här kändes som en kall spia. Nästa grej vi ska äta är det här! Ah! Märker ni reaktionen vi får av varenda sak vi luktar på? Det var inte hemskt. Nej, det är typ sena. Den var faktiskt bra. Kaching! Nu så ska vi ta det här. Det är typ någon kål och sådär. Nej, det här gjorde mig illamående. Nu tycker jag att vi tar soltorkade fikon. Det ser ut som... Det ser inte så hemskt. Torkade bajskorvar. Tack, nu fick jag äta något gott. Next kan vi faktiskt ta... Ja, det vill jag ta. Alltså det här ser bara typ så här fancy ut. I'm so fancy. 3, 1. Den tar vi. Den här osten är gammal, men den var god. Woohoo! Nu vill jag köra något som jag har provat jättelänge. Med fullkornslasagne. Hugg in, det luktar spia. Ska vi värma den? Men då kan vi värma den här samtidigt. Varför ska du? Ah! Vad fan är det? Och nu är det klart! Det här luktar bara typ så här. Äcklig. Har du sett min trä? Det här, nästa. Jag hatar fiskbullar. Det luktar inte gott. Du tar först för att hon fuskar alltid med den här skeden. 1, 2, 3, kör. Här smakade bättre. Fisk och mos. Nu kör vi vegetarisk korv. Kapow! Oj, det där var inte på film. Filma det där på film. 1, 2, 3, kör.
vi dömer. Surkål, nu kör vi. Det luktar prutt, det luktar prutt. Det luktar literally som om någon pressat en prutt i en flaska. Var det bra? Ja. Nu kör vi bläckfisk. Du har ett kungens bläck. I eget bläck. Jag vet, det kommer bara ut. Men gud. Det ser ut som vin. Det smakar inte. Bort min bläckfisk varje dag. Nu har vi två grejer kvar. Det är root beer och det är pink krabba. Vi börjar med root beer. Det smakar någon godis som jag inte tycker om. Ja, den där godisen. Nej, ät inte. Drick inte mer. Men det var ju typ det bästa. Det var inte god. Såg ut som cola, men smakar inte som cola. Krabban. Hur ska vi få upp det här? Jag har aldrig fattat hur man använder en sån här. Oh my god! Jag fattade! Jag har använt Einstein. Öppna burkar varje dag. Mina lärare borde se det här. Skål på den. Var nej. Nej. Okej, det var det. Vi har nu smakat det absolut äckligaste du kan hitta i en matbutik. Det här är typ bara för att visa min tacksamhet för att jag älskar er. Kul att ni har hängt med Mia i nu 3 år. Gilla videon om ni tyckte att det här var lite kul eller om ni tyckte att ni absolut inte vill köpa det här någonsin. Och så ses vi igen nästa söndag som vanligt. Hej då!